ditt hjärta, din kärlek. Din kärlek är din familj. Din familj är din framtid. Din framtid är ditt öde. Ditt öde är din ambition. Din ambition är din strävan. Din strävan är din motivation. Din motivation är din tro. Din tro är din frid. Din frid är ditt mål. Ditt mål är himmelen.